Så komplicerar vi lite till. Det finns ingen minus före, så jag behöver inte gruppera. Då har vi 14x. Och den här är negativ 6xy. Och den här blir 6. Och den här är negativ 2y. Och här har vi negativ före, så har vi negativ 6 och sen positiv 2i. Och vi har också negativ före, så har vi negativ 18x. Sen har vi positiv xi. Nej, 6xi. Glömde redan 6 där. Okej? Så som ni ser nu kanske, den och den är 0. Det är jättelätt att se. Och den är 0. Och den är 0. Och den är 0. Så det måste vara 0 i svaret.